Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har bett om. Och det är mer budgetsmink och det är inget mindre än en budgethaul. Den här videon är i betalt samarbete tillsammans med AdAttraction som sköter reklamlänkarna på den här videon och Lyko. Alla grejer som jag pratar om i den här videon finns att köpa på Lyko. En del har jag köpt för egna pengar, en del är för samarbetet etc. Det är väldigt mixat, så se allting som ett betalt samarbete. Idag ska vi prata budgetsmink. Alla länkar här nedanför är reklamlänkar, så om ni är sugna på att handla någonting, då går ni via reklamlänken och handlar det. Det första som jag har handlat, och som jag tror att ni och jag är mest taggade på, det är massa såna här. Det här är NYX Professional Makeups. Om ni hänger på TikTok så har ni sett om de här. De har funnits i USA en liten stund, men nu har de äntligen kommit till Sverige. Jag köpte inte alla, jag kände inte att jag behövde alla, men jag köpte ändå en fair mängd utav dem. Jag köpte två stycken rödare, en som är typ mer rosa och en mer orange. Det här är i färgerna, nu ska vi se här. Okej, de har bara, jag la en på marken, skitsamma. Jag tar en annan, det står bara nummer på dem så spelar väl ingen roll då. Men jag har, det här är alltså ett liquid lipstick som är typ matt, som ska sitta hela dagen med ett glans på. Och de här är tydligen kända för att inte släppa ifrån någon som helst färg. Jag kommer kanske idag, kanske imorgon, jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men snart kika in på min Instagram och TikTok, för jag kommer definitivt att göra något typ av wear-test och swatches och sånt på de här, för jag är så taggad. Jag har köpt i alla fall två röda, jag slängde iväg den ena. Två stycken som är i min mening lite mer neutrala eller nude på mina läppar. Sedan köpte jag två stycken ljusare rosa. Och sen tog jag också ett kallt alternativ, lite så här grå, rosa, mauv, lila variant som jag tänkte att ni kanske var intresserade av. De har ju släppt så himla mycket färger, så jag tänkte att vi har köpt en del så att vi kunde göra någon typ av lite färgswatch och så att ni kunde avgöra vilken färg ni var sugen på, ifall att ni blir sugna på dem. Jag är ju inte ett så big fan av liquid lipstick längre, inte alls faktiskt, men de här har sprängt framförallt TikTok, så vi måste testa de här. Så det kommer jag att göra, det kanske redan ligger uppe, så kika in på de andra sociala kanalerna. NYX har släppt massa annat med. Nästa snackis från NYX är ju deras The Brow Glue. Och det här ska alltså vara ett, det här är en hårgelé fast i bryngeléform. Och det här ska tydligen vara the shit. Det är en sån här liten spoolie som du borstar upp i brynen. Och tydligen ska det här vara all the rage. Så även den här ska vi såklart göra en video på. Jag hade kunnat testa den här och nu bara för att vi skulle testa dem, men jag gör en TikTok eller Instagram Reels, någonting väldigt väldigt snart. Antagligen redan uppe på kanalen ärligt talat. De här har det varit lite snackis om, men jag tänkte fan vi kör. Jag kanske gör en NYX-video här på YouTube, om ni vill det. Så säg bara till, då gör vi med swatches och test och allting. Det här är deras Marshmallow Primer och deras Marshmallow Primer Svamp. Och alla säger att den här doftar, nu ska vi se, jag ska bara plombera av den. Alla säger att den här luktar marshmallow och jag tycker vi ska, det spelar ingen roll att vi ska göra någon typ av video. Kommer ut som en marshmallow. Jag vet inte. Oh, den är whipped. Jo, den luktar precis. Åh jävlar, den luktar precis som en marshmallow alltså. Jag vet inte vad jag tycker om det. Jag tror att jag tycker om det. Alltså doft i hudvård och smink och så är kanske inte det bästa. Men jävlar vad gott. Det här är i alla fall en primer då. Det är en base som man kan använda antingen med eller utan foundation. Så den tänker jag definitivt att vi kommer göra också något typ av test. Nu lägger jag ner svampen på golvet för omväxlingens skull. Och jävlar vad gott det luktar utav marshmallow här nu. I'm excited, NYX har verkligen steppat upp sitt game. Och med det så har de också släppt deras nya, ni vet den här Total Control Drop Foundation. Om ni vill höra mer om NYX så har jag testat alla deras foundations på min kanal i en och samma video. Jag ska försöka länka den här uppe och här nere, men jag kan inte lova något. Och då, den här har jag givetvis testat, jag älskar den här foundationen, men här kommer nu alltså mer i en större förpackning. Och det här är alltså en 13 ml, så den här har de släppt i massa färger. Jag tog den färgen som jag trodde skulle matcha mig just nu, jag har haft lite olika tidigare. Det här är alltså vanilla, och sen har de också mixing mediums, alltså lightning drops, darkening drops, för att få varmare foundations, kallare etc. Med då samma typ av täckning. Och ja, jag tänkte att jag skulle se om det var samma formula. Jag passade också på att köpa den här, jag vet inte om den är ny. Jag tror att den är ny för att jag fick i höstas någon gång ett pressutskick ifrån NYX med alla deras brynprodukter. Och då var inte den här med, så jag tror att den här är ny. Det här är alltså NYX Lift och Snatch, deras
som man kan måla hårstrån med, så det är som en tuschpenna liksom. Jag valde den i espresso, jag vet inte om det kommer bli bra, jag tror det. Men det är alltså en penna som man målar små hårstrån med. Inte typ en traditionell penna. Och jag har faktiskt köpt en annan. Det här är The Pens, min favoritpenna. Favorit ögonbrynspenna. Och den har tagit slut nyligen, så jag köpte en ny mörkbrun. Det här är ju en traditionell penna med liksom en liten krita liksom. Det här är en tuschpenna mer. Så de har jag köpt på Lyko. Från Lyko så har det också kommit lite ny foundation. Det här är Maybellines Super Stay Active Wear. Jag köpte den i två färger för jag visste inte, de hade så dåliga swatches. Jag tror att det här kan funka. Jag tror kanske att den här är lite mörk och den här är ganska bra, men vi får helt enkelt testa. Det här är alltså deras, det är True Ivory och Light Bisk köpte jag. Och det här ska vara deras mest longwear foundation någonsin. Den här kommer jag definitivt att vilja göra en video. Det kan vara så att jag slänger ihop de här med lite andra saker som jag har inom budgetsmink. Och så gör vi en testa budgetsmink. Om ni vill det så gör jag jättegärna det, bara let me know. Men det här ska tydligen vara en helt grym bra longwear foundation. Och jag tror att många av oss, speciellt nu när våren och sommaren är runt hörnet, kommer vilja ha, säger jag med en meter snö utanför, men okej, okay, meter var överdriva, men ni fattar, runt hörnet. Och då tänker jag att den här, om den håller bra, så kommer det ju att vara goals, goals, goals. Så jag är väldigt taggad på det, kanske ska jag göra en video med alla de här sakerna, så vill ni det som sagt, let me know. Jag har lite hudvård också, som jag nu river ner lite fler saker, varför inte? Det här är ifrån Tony Moly. Och Tony Moly är ett sånt här Korean brand, eller K-beauty brand. Och jag har tre stycken, det här är deras Nutra Energy Eye Cream, Nutra Energy Cleansing Oil och Nutra Energy 100 Hour Cream. Och jag tror att jag kommer att älska den här serien. För det första, förlåt, men hur jävla snygga förpackningar. Men det här ska alltså to moisturize skin for 124 timmar. Förpackningen är så jävla fin. Och jag vet att jag inte behöver mer hudvård, men det är ju så roligt. Och jag började titta på ögonkrämen. Och sen så kom jag in på att det är flera stycken av mina kompisar på sociala medier som har testat oljan. Och jag älskar ju cleansing oils. Och det är någonting som jag verkligen går in över, som jag sminkar mig mycket, ofta flera gånger om dagen, för att kunna göra all den här contenten och sådär. Så känner jag att är det någonting som jag går igenom, så är det det. Så att jag, det här är alltså Tony Moly's Floria Nutra Energy. Och jag tror att den här lanserades förra året, jag är lite osäker. Men jag tror verkligen att det här kommer vara någonting för min hud. Nu fick ni ju se två, ni kanske vill se den sista också när vi ändå är igång. Det här är alltså ögonkrämen, och den är huge alltså. Den är enorm. Så, och de är så himla vackra. Det står att de har arganolja och safflower extract, jag vet inte riktigt vad det är. Och det står ju såklart på koreanska på, så jag kan inte läsa någonting. Men ska bli jätte roligt. Mål, när jag frågade er, för jag planerade en hudvårdsvecka här framåt våren som jag brukar ha, då funderade jag på att ha ett litet, en liten rekommendation på K-beauty produkter. Så om det är några speciella K-beauty produkter som ni vill se, let me know, för att jag tänker definitivt att ni ska få lite recommendations. Jag har en del redan som jag är taggad på, men ni fattar. Sedan så har jag lite från Milani. De har släppt så mycket nya produkter. Jag tycker bara att det är så svårt med Milani, för jag vet inte ens var jag ska börja. Men jag älskade ju Milani. Förra året fick jag ifrån Milani deras olja i Green Goddess-serien. Och det här är nu misten i Green Goddess-serien. Och det här är alltså deras Cannabis Sativa Seed Oil-serie. Och det är precis vad det låter som. Och jag gillar egentligen inte den här typen av marknadsföring. Jag tycker liksom inte att vi ska, alltså, knarka om du vill. Jag ska inte, I don't give a fuck, det påverkar inte mig, men jag tycker inte om att promota det, och jag vet att det inte är det de promotar, men jag har lite svårt bara för marknadsföringen. Med det sagt så är förpackningen och det extremt bra, och matchar ju extremt bra min ögonsminkning idag. Som för övrigt, om ni undrar vad jag har på ögonen idag, så har jag Angelica Nyqvist, hennes collab med Kaleidos på ögonen. Den kom hem idag, jag bestämde mig direkt för att använda den, så himla fin. Jag är så nöjd hittills. Från Milani, förutom setting sprayen, så har jag också deras, vad heter den här? Det är i alla fall i färgen Coral Crush, och det här är deras Cream Blush. Och Cream Blushes är oftast mycket, mycket mer pigmenterade i pärnen än vad, än vad puderblush är. Men det är för att man ska kunna skära ut den, och
Den ser sjukt fin ut. Jag är så taggad på att testa den. Jag har ett crème brush på mig idag ifrån Make the Make. Som de precis har släppt. Och jävla vad fin. Så det kommer. Sen köpte jag den här. Det var flera stycken utav er som taggade mig. De här Essence har släppt 4 stycken jättebilliga paletter. Och det är typ så här elementen. Så att det här är då water. Kolla den här. Kolla den här skuggan. Jag trodde att jag skulle dö. De här kostar typ 65 kronor styck tror jag. Kunde inte låta bli. Sedan har vi Earth. Den här gröna i den här dör jag för. Sedan har vi Fire. Som ni redan vet att jag älskar. Obvi. Har man sett min palett tillsammans med Gloss God så vet man ju att varma skuggor. I love that. Okej, jag älskar alla färger men försöker vi lura. Och sen är det den neutrala så tycker jag som heter Air. Så himla fina. Och ja. Jag är så taggad på alla de här grejerna. Jag har en sak till att visa som inte är budget. Men jag tänker att jag slänger in den på en gång. Eftersom jag gör reklam för Lyko i den här. Om ni vet vilken favoritparfym jag har. Alltså nu snackar vi. Jag älskar jättemycket parfymer. Jag har visat upp flera parfymer tidigare. Alltså att jag verkligen utökat min parfymkollektion. Och det är ju jättemycket favoriter. Men min absoluta of all time är ju Paco Rabanne's Olympia. Och jag har Paco Rabanne's Olympia Intense. Den är jättetrevlig. Och sedan har jag också sedan några månader tillbaka XS ifrån Paco Rabanne. Och nu har de släppt en ny. Det här är Olympia Blossom. Så det här är alltså en blommig. Jag har redan doftat på den här. Jag har sprutat med den här. För att jag älskar den. Det här är alltså. Ni ser att den är den klassiska Paco Rabanne Olympia doff. Eller parfymen. Men den är jätteblommig. Och jag tror. Den är verkligen superblommig. Jag ska se här om det stod en beskrivning. Nej, det gjorde det inte på förpackning givetvis. Den här är, jag är så dålig på att beskriva dofter. Det är verkligen ett mål i år att bli duktig på det. Men den är ganska söt. Ganska blommig, eller väldigt blommig. Och ganska stark. Så det är en stark doft. Det är inte så mycket ros eller så i den. Utan det är mer kanske, jag vet inte. Skitsamma, det spelar ingen roll. Den är helt fantastisk, jag är så glad. Jag köpte den i 30 ml. För nu har jag köpt så himla mycket parfymer. Så jag behövde inte köpa fler storlekar. Men jag kunde inte låta bli. Eftersom Paco Rabanne har blivit ett så fantastiskt favoritdofthus hos mig. Så var jag tvungen att ha den. Och det var extra kul för att jag hade inte sett att de hade släppt den. Och sen stod den på nyheter och jag kunde inte låta bli att klicka hem den. När jag beställde en del av de andra sakerna. Så det här är en liten budgethaul. Om ni vill se mer på kanalen. Vilket, alltså. Det är klart att ni kommer att vilja se mer. Men vad vill ni ha först liksom? Och i vilket format? Berätta det jättegärna för mig. Så blir jag mycket glad. Vill ni ha en liten hudvårdstutorial när jag testar lite nytt grejer? Vill ni ha lite... Vill ni ha lite testa budgetsmink? Vill ni att jag gör en video bara på NYX Liquid Lipsticken? Berätta för mig vad ni vill. Jag är i alla fall löjligt taggad på de här Liquid Lipsen ifrån NYX Professional Makeup. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Tack till Ad Attraction och Lyko som sponsrar den här videon. Så hörs vi igen snart. Hejdå!